I årets säsong av Biggest loser har Pierre Kjellman varit som en pappa för alla deltagare. Men i måndagens avsnitt berättade han att han inte alltid har varit som han är nu utan att han som ung umgicks i fel kretsar och att det som började som oskyldiga pojksträck snabbt övergick i grövre kriminalitet. År 1996 åkte han fast för ett inbrott och dömdes för grovt rån. Han dömdes då till fyra års fängelse och Biggest loser-deltagaren Pierre Kjellman menar att det var det som räddade honom från att falla djupare in i kriminella mönster och att det fick honom att vilja ändra sitt liv.